välkomna tillbaka. Skulle haft med Canon och prata lite i oss cinema. Du är inte från Canon. Det är jag inte. Nej. Som vanligt på mässa, allting händer. Vi plockar in Canon om en liten stund. Här är jag med mig istället. Vem? Martin Wallgren som är Key Account Manager på Panasonic. Yes. Vad dräller du runt och gör på mässan då? Jag pratar mycket video, 4K, 4K-foto ja. Med våra kunder. Är det ditt gebit? Det kan man säga. Ja. Timelapse och 4K, allt som har med film och även foto att göra. Mm. Jag fotar mycket landskap och nattbilder och sånt också. Ja. Så att det hur länge har du kört? Du är fotograf själv också i grund och botten. Stämmer. Hur länge har du kört Panasonic? Jag har kört Panasonic i ungefär 5 år. Ja. Och körde först Nikon i några år och sen så bytte jag över till Lumix helt och hållet faktiskt. Ja. Och inte och nu är du tillbaka. Helt körd på helt, det. Helt körd. Precis. Ja, det är gott. De nya Panasonic-kamerorna levererar ju enormt både 4K och så vidare. Jag tänkte vi skulle kika lite på det. Först, absolut. Summa summarum, mässan, hur känns det? Det känns väldigt, väldigt positivt. Ja. Vi hade jättemycket folk från start på fredag morgon. Ja. Och sen har det bara hållit i sig kan man säga. Så att det är först idag som det varit lite, lite lugnare så att man har kunnat andas ut lite grann och få lite lunch i rätt tid. Hur många är ni som jobbar i monten? Vi är väl ungefär 8 personer, ungefär 7-8 stycken och sånt. Ja. Då är det bra snurr på det då. Absolut. Ja, ni har ju entrémonten som man säger också. Ja, där alla landar i. Lite ja, grann. Det är svårt att missa oss verkligen. Det är raka spåret in liksom. Ja. Plus även, som vi pratade om innan, som vi hade tidigare här, Bingo Remier som också är lite affischnamn för er del den här gången också. Ja, både för mässan och för er. Jättekul. Han är verkligen publikmagnet och har en fantastisk hjärna. Alltså riktigt, riktigt mycket roliga idéer. Ja. Mycket entreprenörskap kan man säga. Absolut, mycket energi. Ja. Du... Om vi ska titta på det du har med dig, GX8 som är en tämligen ny kamera. Absolut, den är ju vårt senaste släpp kan man säga. Och det är ju en 4K-kamera i allra högsta grad. Ja. Som har en ny sensor, 20 megapixel sensor. Med faktiskt lite bättre bildegenskaper också. Ja. Så trots mer megapixel så har vi även lite bättre dynamiskt omfång. Och för att förtydliga, 4K, vad är det? 4K det är ju alltså en upplösningsterm som beskriver att man har 4 gånger högre upplösning än full HD. Just det. Alltså 1080 gånger 4. Ja, just det. Och med det kommer också att man då kan plocka ut stillbilder från en ström av 4K-bilder. Mm. Mm. Och den här just Panasonic GX8 och även den andra serien, vad heter den? Ja, vi har ju till exempel G7 som är en lite enklare modell för familjefotografer och entusiaster. Mm. Som också sitter inne på samma egenskaper egentligen då. Exakt, den har väldigt mycket lika egenskaper. Ja. Och den här har ju en rolig funktion som jag själv har testat som heter 4K-foto. Ja, som absolut. Som finns i lite olika varianter i kameran i 3 olika grejer. Vad är 4K-foto för något egentligen? 4K-foto är ett filmläge där man specialiserat optimerat kamerans inställningar för att i första hand plocka ut stillbilder. Mm. Så att, vilket innebär egentligen kan man säga att man höjer auto-ISO-känsligheten lite grann när man kör auto-ISO. Man optimerar vissa andra parametrar i kameran för att få skarpa bilder ut. Ja. Till exempel autofokusen ska i första hand hugga mot motivet och inte vara en mjuk cinematisk åkning. Liksom. Mm. Och sen har vi då en ganska unik funktion som ingen annan har heller, så vitt jag vet, på marknaden. Som är just möjligheten att ändra aspect ratio när man filmar. Aspect ratio innebär? Höjd- och breddförhållandet. Okay. Istället för att bara filma 16:9 som alltid är fallet på andra kameror som kan 4K eller 1080 så kan vi alltså välja att filma i 4:3-format 2:3 eller till och med square. Ja just det, då blir det hela raden. Ja, precis, och då får vi alltid ut 8,3 megapixel. Mm. Så det innebär att egentligen skulle du kan fota en process, stå och hålla in kameran och bara mata, det blir som absolut. En film men du har 8 megapixel bilder genom hela då. Precis. Och vi har möjlighet att filma upp till 30 minuter. Mm. Och sen stoppar man och så kör man ett nytt klipp så rullar man på igen. Då har du rätt stor bildfil då? Om det du kör 30 minuter? Absolut, det är 100 megabit i kompression. Och det innebär ungefär cirka 1-1,5 timme på 64 gigabyte. Mm. Så det är inte så farligt som många tror ändå. Liksom man fyller inte kortet
på 5 minuter. Nej. Nyttjar du 4K-foton någonting själv? Absolut. Jag har en 4,5-årig dotter som är ganska mycket i farten. Och jag tycker det är jättekul att filma henne istället för fota faktiskt. Mm. Så det har blivit att jag helt enkelt gått över till att filma henne helt och hållet. Mm. Och plockar ut stillbilder och får de här riktigt fina ögonblicksbilderna. Ja. Du, spontant nu kände jag, ska vi testa funktionen? Varför inte? Ja. Absolut, jag tycker jag. Har inte förberett något, men vi skulle kanske kunna släppa någonting på... Ja, precis. Så försöker jag... Ja, här. Jag är ju sån här, när man står och tjötar i dagarna, så har man ju halstabletter med sig. Precis. Om jag... improviserad tv. Vi skulle varit med på matmässan här borta istället. Men det här. Ska vi säga att jag droppar på bordet här någonstans? Ja, nu har ganska mycket tele här, så att vi ska se om detta funkar. Jag tror det fungerar bra här. Ställa någon form av skärpa fokus. Ja. Yeah. Så har jag näve halstabletter. Ja. Yeah. Eukalyptus mental, fantastiska. Så släpper jag de här, så får vi se om vi kan lyckas plocka ut den. Precis. Jag släpper, så får du vara med. Släpp du. Så där försvann de. Ja, det var de. Ja. Ni kan ta om det är någon som är något. Det som är lite unikt med det här tredje läget som vi pratar om, det finns ju tre lägen då. Ja. Så har vi ett läge som kallas pre-burst. Ja. Som innebär att när någonting specifikt händer, så då trycker man av och då har den sparat en sekund bakåt, en sekund framåt i tiden. Ja, den ligger och buffrar, den buffrar konstant ut, då när du har precis, det. Aha, när du trycker av så då spelar den in det som har hänt en sekund tidigare och en sekund framåt. Det måste vara optimalt just för om man ska fota händelseförlopp. Eller verkligen. Jag tänker för folk som håller på med man ska släppa vattendroppar den här biten. Precis. Så kan det vara en rätt kul grej då. Någonting som man ofta får frågan är just vilka slutartider man kan använda till exempel. Mm. Det är precis som ett vanligt fotoläge. Som ett burstläge. Så man kan alltså köra upp till en 16 000 sekund. Mm-hmm. Okej. Okay. Nu körde jag inte så kort tid här, men man kan se de här kulorna, godisarna som hoppar här i olika... Ja, just det. Och då kan du egentligen gå in och plocka... Precis, jag kan plocka vilken frame som helst här då. Och så har du det som 8 megapixelbilder. Absolut. Och det här är gjort i pre-burst-läge då? Det är pre-burst-läge, ja, just det. Absolut. För du är inte med på när jag släpper egentligen då? Nej. Just det. Och det gör inget om man ligger då en halv sekund till nästan en sekund efter. Mm. Och det är ungefär den reaktionstid man brukar ha. Ja. Så att det finns ju väldigt bra professionella exempel man kan använda detta som häcklöpare till exempel som springer i mål. Ja, just det. Man trycker varje gång så får man jättebra bilder på hela förloppet. Barnet som ska lägga en straff eller något annat. Som... Absolut. Ja, men kan jag tänka mig att det finns enormt roliga ut... Ja, verkligen. Det är ju verkligen så här där man kan nyttja fantasin väldigt mycket. Ja. Du är ju fotograf, men du jobbar ju en hel del med timelapse också. Ja, det stämmer det. Vad av denna kärlek till timelapse? Ja, det började ganska tidigt. Jag såg... ganska mycket timelapse-filmer då när det blev så väldigt populärt med miniatyrlook. Ja. Det var, ska jag tippa på, 5-6 år sedan nästan som det slog igenom. Mm. Det var väldigt många som gjorde sådana här cityscapes liksom, när man står högt, tittar ner mot en stadskärna liksom, och gör den här lite skolådeeffekten av det. Ja. Och jag blev väldigt fascinerad av det. Så jag började laborera med detta och kom på lite innovativa sätt att lägga på lins och skärpa för att skapa den här looken i post, i efterbehandling. Ja. Och sen har det rullat på så att jag har jobbat ganska mycket med det och gjort professionella jobb liksom för kunder där man övervakar någon process eller till exempel OKQ8 hade jag för inte så länge sedan. Ja. Där ett litet klipp på 20 sekunder ingick i en dokumentärfilm. Ja, just det. Så man följer liksom den här... Komplettering liksom till. Precis. Ja. Och det man tror ju då att de här 20 sekunderna är ganska lätt att få till, men det är... Ibland, det är ett par timmar. Ja, 12 eller 20 timmar liksom för att få till dem. Mm. Beroende på vad det är för en process. Ja. Och Lumix-kamerorna har en väldigt bra funktion för att både ta bilderna och även efterbehandla dem. Ja. Så att man kan till exempel välja att både plåta rå och JPEG och sen även skapa en 4K-film i efterhand. Mm. Jag har förstått att menyerna är oerhört lätta att komma in i timelapse-läge och välja hur många bilder per sekund och så vidare. Och så ser du även sluttid. Ja, precis. Ja. Och man kan till exempel låta den starta upp på natten för att börja klockan 3 kanske och köra fram till dagningen. Ja. Och även följa exponeringen väldigt noggrant. Mm. Och det är någonting som har varit för mig
tidigare med Nikon ett jättestort problem just att få exponeringarna helt jämna. Mm. Men där har vi en funktion där man kan köra elektronisk slutare. Mm. Och ändå trots allt få ut råbilder. Mm. Och de råbilderna har väldigt exakt stegning i exponeringsläge. Aha, okay. Ja, så att man inte får någon sån här exposure bumps, liksom att den nej. Hoppar upp mm. en tredjedel steg. Då blir det mjuka övergångar då? Oavsett, precis, helt mjuka övergångar. Oavsett solskiftningar och precis. Ljusskiftningar i himlen då? Det är en teknik som är väldigt svår och som av den anledningen kallas Holy Grail. Mm. När man gör sån natt till dag, dag till natt ja. Och sådär. Finns den överhuvudtaget? Ja, precis. Ja. Och ja, faktum är att den finns faktiskt här ja. I Lumix-kameran. Så att ja, men det är schysst. Det är kul. Och har du skapat några filmer härifrån? Jag misstänker att du håller på med ja, det här också. Ja, det har gjort. Det ligger på Lumix Nordics Instagram. Om man ja. Går in på hashtag Lumix Nordic ja. Så finns där ett ganska kort... Ja, det blir kort naturligtvis. Ja, det blir ju svårt att förlänga dem. Ja, precis. Ett klipp där jag har satt upp en... liten GM1, vår ja. Absolut minsta systemkamera. Suttit ungefär 20-30 minuter alldeles vid öppning igår. Mm. Igår morse. Där man ser när allt folk rusar in. Och sen okay. följer och gör en ganska kul följning. Liksom. Man ja. Åker i den här filmen mm. i efterhand. Som du efterkorrigerat då? Och förflyttat. Ja, precis. Ja, och jag har en lite speciell... lite speciell det finns en programvara för det som vem som helst kan använda. Som ja. Är väldigt lätt att... sätta in åkningar och zoomningar och sånt mm. i efterhand. Coolt. Och där brukar jag köra med en fisheye-lins ja. 8 mm fisheye mm. som är nästan 180 grader, 170 graders öppning på. Mm. Och i den jättebreda vinkel så kan man sen då zooma in väldigt långt ja. In och det på detaljer. Just att du gör timelapse så har du väldigt stora innan du når ner till HD så har du väldigt stora bildfiler då, absolut. Som du kan zooma in. Det är ju nästan 5-6K liksom, 5K ja. Ungefär i ja. De här råbilderna. Ja. Så jag plåtar nästan alltid rå. Mm. För då har jag möjlighet att dra upp färger i färger och även dra upp kontrast. Till exempel där det finns en väldigt mörk parti så kan ja. Man dra upp det ändå. Och få, så då kan du zooma extremt mycket i bilden innan du är nere vid HD? Absolut, det ja. Går att zooma väldigt mycket. Mm. Häftigt. Det är bra tips för er. Tänk på det när ni kör, om ni jobbar med oavsett Panasonic eller något annat. Så att, kör man timelapse så är bildfilerna stora. Ja. Du har möjlighet att zooma utan att tappa kvalitet egentligen. Då. Precis. Framförallt om du jobbar i rå. Ja, vi har ju också då möjlighet att bevara råbilder eller JPEG och sen skapa en 4K-film. Ja. Och det har jag använt väldigt mycket faktiskt i professionella sammanhang när jag har jobbat med timelapse för kund. Mm. Där man kanske är lite grann osäker på om verkligen den här scenen fungerar. Mm. Mm. Då kan man snabbt skapa en preview utav alla mm. de här råbilderna. Ja, okay. Och det går på cirka 2-3 minuter. Ja. Och när man sätter sig och gör det här... Har du ett resultat för att kunna kika på? Ja, precis. Så mm. ibland har jag till och med gjort så att jag har skapat preview utav alla scener jag har tagit. Ja. Och sen klippt det lite grovt mm. i Final Cut bara för att se liksom mm. vad man ska lägga fokus på att framkalla från RAW. Ja. För det är otroligt mycket tid man lägger på det. Ja, det är... Skönt att slippa allt det där. Sista pillet. Ja. Du Martin, fantastiskt kul att få snacka lite och kika lite jättekul. På det. Och gå in gärna och kika på... Vart var det? Panasonic Nordic? På hashtag Lumix Nordic. Lumix på Instagram. Nordic. Precis. Lumix med X såklart. Yes. Så har ni i alla fall lite av det timelapse som du har gjort från mässan. Ja. Du, vi kör hårt de sista timmarna här. Det gör vi. Trevligt. Tack att så råkas. Mycket. Ha det vi bra. Återkommer strax med David Bischow och även Canon EOS Cinema. Välkomna.